till Dyrs garage. Eller skulle man kanske sagt mopedstall. Fast det där är faktiskt en 125. Den är en 400. Och sen är det mopeder resten. Varför visar jag det här? Jo, därför att de flesta de inser nog att här är lite trångt. Och så är det ändå ingen bil här inne utan det är bara mopeder och motorcyklar. Jag måste på något sätt skapa ordning i det här kaoset. Och nu ska ni få följa med mig ut i snön. Och så ska jag visa er hur jag har tänkt. Och så skulle jag gärna vilja ha er input på det. Så vi går ut i snön. Det snöar ju i Skåne. Gissa om jag är trött på det här. Det står akta. Det har vi bestämt oss för. Ägget först. Först blev det hönan och sen blev det ägget och nu är det akta. Ja, då går vi in här. Förresten så är det här gamla. Ja, där var ju ingenting där innan. Det byggde jag för något tag sedan och det funkar riktigt bra faktiskt där. Tyvärr är det helt fullt. Här har jag jag har ställt 2 stycken plastlådor. Och i den ena har jag hård plast. Och i den andra har jag papp. Så jag skär papp i bitar när jag får lådor och sånt. Och så kör jag till tippen med det. Så blir det lite mer koncentrerat och lite lättare att bli av med det. Ja, vi fortsätter runt här. Här är nämligen mitt gamla mopedgarage. Och det har jag ju visat tidigare. Men det är ju inte alla som har varit med hela tiden. Nu har jag faktiskt städat lite här som ni ser. Så där hänger en Pug Maxi. Som blir ett projekt på min 3:e kanal. Restoration Dude. Men det kommer till att dröja. Och så har vi här. Litet lager för delar till huset där ute. Som ska komma igång nu till våren. Och så har vi lite reservdelar och lite sånt. Problemet är. De här plastlådorna som står där. De står ju fint där. Problemet är att jag har 100 av dem. Här är ju inte riktigt plats. Alltså det blir inte bra. För att. Ja. Om jag ställer den där mopeden som hänger på väggen där. Om jag ställer den på golvet. Så tar den ju upp hur mycket yta som helst. Det är därför jag har hängt upp den. Men nu har jag kommit på en sak. Och så tänkte jag att. Om jag som inte har någon vidare fantasi kan komma på en sån sak. Så kanske ni kan komma på något som är ännu bättre. Alternativt. Tillägg till det som jag har kommit på. Det jag har tänkt mig. Nu går jag in under här. Aj. Det jag har tänkt mig. Det är att här. Ställer jag såna här IBC-tankar. Som man har till regnvatten och till livsmedel och sånt. Jag lägger in en bild på en sån här så ni får se vad det är för något jag menar. Så tänkte jag får plats med 3 stycken här. Och tar jag bort fönstren där borta, bakom där borta. Så får jag plats med 4. Så tänkte jag att då skär jag av locket på den IBC-tanken. Och så har jag en IBC-tank per projekt. Så för här hänger ju Pug Maxin då till Restoration Dude. Där borta ligger ju delar till gräsklippare och där ligger också delar till min Honda. Alla de här Honda-delarna. Avgasröret som står där. Nej, det var inte, jag har inga glasögon på mig så jag ser inte riktigt, det där var inga. Det där är Briggs & Stratton-motorer. Men allt det där Briggs & Stratton har lagit. Det kan ju stå i de där lådorna, det är inget problem. Men när jag har ett projekt så skulle jag vilja stoppa ner det i en sån där IBC-tank. Och sen på vintern, för det snöar ju in här som man kan se, tänkte jag sätta en tung gardin eller någonting här uppe. Så att det inte snöar ner i mina IBC-tankar. Och så en IBC-tank per projekt, eller en halv IBC-tank per projekt.
För de är så pass stora så att hela den ramen och allt det där får ju plats ner i en sån tank. Och så har jag allt på samma ställe. Vad tror ni om det? Står avgasrören smart. Vad det nu gör där. Tror ni inte det kan bli bra? För här står ju tidigare mina mopeder. Och nu har jag ju byggt ett mopedgarage där framme, men där får bara plats 3 stycken. Och jag har redan kört undan 4 stycken. Men det är fortfarande kvar allt det som står där inne. Visserligen ska den orangea som står där inne, den ska säljas. Men annars så är det ju liksom, det får ju inte plats här. Och dessutom så regnar det ju in på dem. Alltså det är inte bra. Här brukar det bli ganska fuktigt i backen här. För att det lutar ner här utifrån skogen. Vilket väder! Aj! Jag vill ändå berätta om lite nyheter. Det finns inget galler i den där längre. Jag har ombestämt mig för 51:e gången. Men det kommer mer om det sen. Där står min lilla Opella. Och här borta står ju Kråkan. Hallå där Kråkan. Är det bra eller? Han är grannen. Ja, det är riktigt grann i den tåget. Ja, förresten takpannor till bygget här. Som står där. Nu är vi inne i värmen igen. Är det någon av er som har idéer på hur jag kan göra där ute? För att utnyttja platsen optimalt. Så säg gärna till, för nu tänkte jag för en gångs skull fråga innan jag börjar istället för att fråga efteråt. Jag har svårt att köra ut de här maskinerna i snön alltså. Det är så jag har lagt ner så mycket jobb på dem. Det är synd om de bara ska stå där ute och frysa. Jag håller på att spela in målarskolan på danska. Det var allt för denna gången. Jag tar tacksamt emot tips och förslag och idéer. För jag kanske är helt fel med det i. Så jag kanske bara ska köpa sådana sophinkar och stoppa ner det i. Men IBC-tanken, de är ganska billiga och man får ganska mycket för pengarna. Ja, kom gärna med förslag. Så hörs vi. Det var allt för denna gången. Tjillevippen.